Från Påverås i Marka socken så har man en vidsträckt utsikt, inte bara för skönhetens skull, utan också av strategiska skäl kan det här vara mycket viktigt. Det måste vara det som är orsaken till den stora ansamlingen föremål av högsta kvalitet som det finns så gott om just här. Redan på den tiden så var det stor åtskillnad i den hierarkiska skiktningen. Så de människor som vi söker här uppe tillhör toppen i hierarkin. Men det gäller faktiskt bara mitten av bondestenåldern. Efter gånggrifternas tid och före hällkisternas tid. Några gånggrifter finns det inte alls. Och går vi fram till hällkisternas tid så finner vi en motsvarande märklig ansamling av mycket vackra föremål tillsammans med en av Skandinaviens största hällkister, men det är på andra sidan berget, i Vilske Kleva. Där fortsätter berättelsen om Påverås stormannafamiljer.